Den här filmen är lite speciell film. Jag kommer ställa 6 frågor till mina kompisar, så får alla svara på dem. 3 frågor är frågor de tror jag, hur jag skulle svara, och 3 frågor vad de tycker om mig liksom. Och sen kommer jag sist av allt i filmen svara på de här frågorna själv, så får vi se vem som var närmast. Först ut är William. Och William har jag känt pretty länge. Han jobbar med PR, en av mina absolut roligaste vänner, väldigt bjudig. Och honom har jag väl känt kanske i 10-11 år snart. Ja, kom igen. Tjena! Det är värsta anordningen. För att det här ska funka så här liksom. Min väska stående med min mobil på och sen kameran. Här har ni konstellationen. Okej, det här är ju då William, även kallat Wonka. Vet du vad jag kallar dig för Wonka? Nej, faktiskt. Jo, för Wonka och chokladfabriken här. Smaskig. Ja. Jag vet att den är. Ja. Om jag fick köpa en materiell sak, pengar inte vore en issue, vad hade jag köpt då? Ett flygplan. Så du kunde flyga runt hela världen med alla dina vänner. Ja, okej. Okay. Ja, men det är ju shit. Ja, det hade jag verkligen. Ja, det hade jag verkligen kunnat undra mig. Om 5 år, då är jag 37 år. Hur ser mitt liv ut då? Då har du 2 barn, flyttat in i villa. Oj, vadå? Alltså, villa ganska nära stan, men ändå i villa. Oj, typ var? För det är lätt att öppna dörrarna och bara rasta barnen då liksom. Men typ var? Men Djursholm eller Lidingö, någonting liksom som ligger nära. Ja, inte ut i skogen, utan liksom i villa fast nära stan. Ja, gud ja. Okej, vilken kändis tror du att jag skulle vilja vara best friend for life med? Jag utgick lite från mig själv, för det innebär att jag själv kommer att få träffa personen. Jane Fonda. Wow. Nej, jag vet inte som det är. Va? Oj, vad sjukt. Hur kan du inte veta vem Jane Fonda är? Vi måste googla det. Nej, vad sjukt. Kan du visa dig? Det är liksom den fräsigaste kändisen som finns. Jane Fonda. Var hon är typ 100 år? Wow. Det här, nej men alltså det här är livets människa. Jag skulle vilja bli henne. Ja, hon var ju... Alltså hon är 80 år och är liksom... Det är ju mindre BFF. Ja, för du kommer ha så jävla kul så du kommer inte kunna hantera det. Okej, det var intressant att du försäkta, tycker, hon är tycker 80, det. Hon är så kul. Gå in och googla på henne sen, du kommer sitta och skratta flera timmar. Okej, då ska jag göra det. Vad tycker du är det bästa med mig? Det finns ju mycket, men otroligt generös, närvarande och lojal. Det var väldigt fint. Det var fint. Det var väldigt fint sagt. Du fick äran att döpa våra baby. Vad hade du döpt honom till då? Ja, exakt. Jag tycker jag skulle heta William, för det är inte så vanligt. Men kanske, ja jag vet inte. Och först då kanske William. Och sen kanske, jag gillar ju... Och det är så många namn, men jag skulle nog vilja börja med William. Med William. Ska vi stanna där? Ja, vi stannar där. Okej. Okay. Ja. Hade det inte varit lite konstigt om jag döpt mitt barn till ditt namn? Nej. Så okay. Trevligt. Nej, okej. Okay. Jag gillar faktiskt namnet William väldigt mycket. Jag ska inte säga att det lutar åt det, men det hade inte varit liksom en hel omöjlighet. Det hade varit väldigt fint. Ja. Och sista frågan då. Vad tycker du saknas i mitt liv? Förutom ett flygplan då? Ja, det är väl barnet då. Vi längtade efter det här barnet. Ja. Trodde vi någonsin att jag skulle bli mamma? Ja, gud, herregud. Oj. Typ från första dagen vi lärde känna henne. Tror du? Alltså jag typ ändå liksom, jag har ju velat det så länge, men det har också varit, känns så himla... Alltså vi har snart känt varandra 10 år. Du har varit så redo för att börja med barn. Det är alltså, faktiskt sant. Superredo. Det där barnet kommer bli så otroligt. Vissa mammor är ju inte redo. Det bara blir. Det här, du är ju redo. Mer än redo. Superredo. Tack för att du ville vara med. Har du någonting du vill tillägga? Nej. Tack för att du ville vara med. Jag sitter fortfarande på Italiana Bar. Sissi här. Jo, men faktiskt, du har svart mellan tänderna, du måste göra. Har jag? Och nej, var? Så det är precis samma frågor som William, men bara för Sissi här. Och Sissi tror jag att vi inte heller behöver någon närmare introduktion. Nej. Hur många år har du känt för det? Sen vi kom fram till det. Nej. Inte så många år. Nej, men sen Alessia. Alltså där omkring. Nej. Men då kände inte vi varandra så. Nej, men där när hon födde så föddes jag. Nej, men för vår första riktiga häng var när vi gick och plockade svamp. Och då var båda med, då rätt. Och då kom det, så var sen så lite att du drog henne där, kanske i skogen. Nej, men jag tyckte att man är sen dess har vi varit.
ju vänner. Okej, om jag fick köpa en materiell sak, pengar inte vore en issue, vad hade jag köpt? Alltså min första spontana svar är ju love bracelet, för jag tror att du vill gå ett sånt. Ja, jag vill inte köpa det, så jag vet. Men annars hade du köpt det för en massa bling bling. Men tänk er, ja, med massa bling bling. Men tänk, du tänker ju större. Större? Tänk dig materiell, alltså pengar vore noll issue. Ja, om det var noll-ish, alltså pengar noll-ish. Ja, det beror precis om man är hela. Okej, alla anställningar. Om 5 år, då är jag 37. Hur tror du mitt liv ser ut då? Du får ju lyckas, du bor inte kvar på. Ja, du har en konflikt. Du har ett landställe definitivt. Någonstans i utkanten av Stockholm. Det jobbar jag med. Ja, du håller på med allt sånt här som du gör idag. Samma. Ja. Men det kommer ha exploderat den här branschen. Så jag tror att du kommer vara inom samma, men inte på samma sätt. Ja, jag tror att det kommer gått över mycket mer till video. Jag vet inte riktigt. Jag tror, men någonstans där tror jag. Och sen så tror jag inte att du kommer vara gift. Jag tror att du kommer vara förlovad. Om jag skulle vara best friends forever med en kämpis, vilken kämpis skulle du vara? Det händer, jag tänker på mig dig, Justin Bieber, och jag vet inte varför. Men jag tänker nog roligt. Jag kan ju inte de här kämpisarna. Men ja, det kunde jag tänka mig hänga med Justin. Jag hade liksom velat sagt, krama upp honom lite. Men det är mer egoistiskt för mig. Nej, jag vet inte vem du är. Men jag vet inte riktigt om jag och Beyoncé är liksom klickande. Men jag tror jag och Justin skulle kunna vara kompisar. Om man fick liksom borsta upp här lite. Men liksom lite för trashing. Hur gammal är han idag? Gud, jag vet. Han är 24. Jag tänker att han är kanske 20. Ja. Men han är den enda jag tänker på. Ja, men han är ju festlig liksom. Ja, det är lite obehagligt, men det är okej. Ja, okej. Vad tycker du är det bästa med dig? Alla kan få det. Ingen jag känner som den. Oj, är jag för ärlig? Nej, jag tror inte. Men det är alltså en av de finaste egenskaperna man kan ha, verkligen. Jag tror ju på allt det du säger. Jag märker ju om jag gör någonting som inte passar. Hur vet du då? Nej, men du är väldigt tydlig med det. Det här var inte passande. Nej, men alltså det märks när du blir arg eller ledsen eller när du blir besviken. Jag gillar ju det, för då kan man ju korrigera. Du är en av dem som gör det, för nästa är ju som jag. Nej, men jag är glad. Låter som att du är ledsen. Nej, men jag väljer ju. Men du kan också säga till. Ja, gud, jag säger till. Men jag är ju väldigt. Jag har ju mycket tydlig. Du är väldigt. De du har nära gör ju alltid lite till för. Jag skar bort ganska mycket faktiskt när mamma blev sjuk. Exakt. Okej, någonting lite festligare. Om du fick döpa våra baby, vad hade du döpt honom till? Jag vet. Om du fick välja. Ja, men nej, fast det är våran baby. Precis, inte, jag vet. Nej, jag vet inte vad du hade döpt, men du fick en så. Men våra. Men jag har ju fastnat på det. Jag kommer inte kunna, jag har inget namn här. Jag tänkte bara på det namnet som har med jorden att göra. Vet du vad jag menar? Ja, men det är ju ett namn som vi har. Precis, så nu är det för mig det namnet också. Vad är det fint? Nej. Men det är antingen det eller det andra. Det är på ett. Jag väljer ju mellan två. Ja, men då tycker jag det. Men vi har bestämt att vi ska inte bestämma förrän vi ser oss. Ja, ni kanske vet helt hur det är. Nej, men vi får se. Ja, vad tycker du saknas i mitt liv? Förutom ett love race. Nej, jag tycker saknas i ditt liv Arvan Hindman. Jag tycker nej, nu med lägenheten har perfekt förvärvelsen. Nu är jag ju en liten grupp. Men jag tycker att det är det som är absolut viktigast. Jag har min lägenheten. Ett landställe tycker jag också. Ja, men för att jag vet att jag tror att du skulle må väldigt bra av det. Alltså jag har inte någon flash. Nej, det behöver inte vara så stort. Nej. Alltså jag tänker mig ett landställe. Man åker ut, man är en brasa, man myser bara är. Jag vill bara mysa ut. Alltså jag kommer ju svara på de här frågorna sedan också. Men jag kan ju rädda upp dig såhär. Skoja så. Men vadå, nu har inte. Ja, precis. Ja, men exakt. Ja, men du ska inte avslöja för mycket, för jag kommer svara på det här frågan. De här frågorna, sist av alla. Men tack snälla för att du ville ställa upp. Det var bjudigt. Ja, vi ses strax. Nu kör vi frågorna med Douglas. Är du nervös? Jätte. Det behöver du inte vara. Jag tittar alltid på mig själv i kameran. Jag vet inte ens jag kollar annars. Du får titta här. Är den här? Det är jättekonstigt. För då, nej, men då tittar du dem i ögonen. De tittarna. Okej. Om jag fick köpa en materiell sak och pengar inte vore ett problem, vad hade jag köpt då? Oj. Jag tänker bara diamanter på en gång. En materiell sak, ett landställe. Om 5 år, då är jag 37. Hur ser mitt liv ut då? Jag är typ inte ens 30 då. Om 5 år? Alltså, du är 33 då. Om 5 år. 32, det är väldigt nära. 32 och 11 månader. Okej, hur ser mitt liv ut då? Om 5 år? Ja, när jag är 37. Du har ett barn. Du har ett till på väg. Kanske.
Vi bor kvar i lägenheten. Vi har ett landställe. Litet. Vart? Ja, men det var svårare. Jag vet inte. Vad jobbar jag med? Nej, men du jobbar nog med det du gör. Vi är ihop. Ja. Är vi gifta? Vi kan vara gifta, vi kan vara förlovade i alla fall. Jag tror jag. Jag tror vi är förlovade. Ja, någonting sånt. Hur mycket mer måste jag gå in på? Nej, det är nog bra. Vilken kändis hade jag velat vara best friends for life? Kardashians, hela familjen. Punkt. Alltså, allihopa, väl någon av dem. Vad tycker du är det bästa med mig? Att du är snäll på humor. Okej. Om du fick äran att döpa vårt barn, vad hade du döpt det till? Corleone. Okej, och vad tycker du saknas i mitt liv? Ja, en ring på ditt finger. Om du tycker att det saknas. Mm. Nej, jag vet att du kommer att svara det. Du kommer att svara att det. Och sen så framförallt så finns det ingen som fattar oss. Och en lilla barn som kommer snart att fattas också. Tack för är jag klar? Ja, tack för att du ställde upp, älskling. Så hade du massa frågor? Nej, för. Men det var tre som var Matti. Va? Nu fattade ingenting. Okej. Okay. Vad enkelt. Jag säger hej då. Ciao, Bella. Och här kommer då facit. Vad jag hade svarat på frågorna. Om jag fick köpa en materiell sak där pengar inte spelade någon roll i livet just nu, så hade jag helt klart på en gång köpt ett landställe. Jag sa ju för ett tag sedan, det är ju ett par år sedan nu, att landställe är liksom någonting jag har i min femårsplan. Och nu har det kanske gått 2 år sedan jag sa det. Jag måste ha gått 3. Men okej, okay, jag hade i alla fall verkligen köpt ett landställe. Med sjötomt och många stora sällskapsytor. Och mycket övernattningsmöjlighet. Så typ så här, i ett litet rum hade jag satt in 2 stycken våningssängar. Så att man kan ha mycket kompisar som sover över och så. Om 5 år är jag 37 år. Hur ser livet ut då? Alltså 37 låter jättegammalt jämfört med 32, fast jag förstår ju att 32 är ju inte jätteungt heller. Men då har vi i alla fall definitivt ett landställe. Vi har nog absolut ett till barn. Vi bor kvar i den här lägenheten. Vi är alltså superlyckliga. Livet är harmoniskt, livet är liksom mysigt med barn. Och framförallt så är ju den här bebisen är ju 5 då. Så då är det mycket så här, mycket fokus på julafton och på fira födelsedagar. Och ha liksom ett väldigt trevligt familjeliv. Jag jobbar fortfarande med samma sak som jag jobbar med idag. Influencer, sociala medier. Jag är lite vän, det trivs jag med. Vilken kändis hade jag velat vara best friends for life med? Det hade ju varit väldigt festligt med Khloe Kardashian. Hon tilltalar mig nog mest av alla de där, tror jag. Hon känns liksom lite rivig. Kim Kardashian känns för gnällig. Nej, det är inte min bästis. Vad tycker du är det bästa med mig? Alltså, vad är det bästa med mig själv? Alltså, jag tycker att jag är en bra kompis. Jag tycker jag är rolig. Det är fan svårt att bara svara på sig själv på det sättet. Men jag skulle vilja säga att jag tycker att jag är liksom lojal och trogen mina vänner. Gör gärna allt för dem liksom. Väldigt kärleksfull. Ja, varm och kärleksfull människa. Det skulle jag vilja säga är det bästa med mig. Om du fick äran att döpa baby, vad hade du döpt honom till? Alltså jag har ju faktiskt turen och äran att göra det. Men det får ni se lite längre fram, vi har inte bestämt oss. Vi flackar lite mellan 2 namn. Det är därför vi inte gått ut med det. Vad tycker du att du saknar i ditt liv, Dasha? Landställe, men förutom det, så ärligt, jag är så extremt nöjd med tillvaron och livet och jag saknar ingenting. Jag älskar livet, jag älskar vår nya lägenhet och jag älskar alltså Douglas något oändligt. Om jag visste att det är så här kärlek ska vara, så hade man ju bara skickat alla andra för länge sedan. Alltså det är, jag vet inte, alltså det är, eller jo jag vet, inte att jag inte vet, jag vet exakt. Alltså det ska vara, det är klart vi har olika bumps on the road som vi också stöter på, men man är liksom aldrig ovänner och man är liksom aldrig liksom ledsen för långt tid. Ja, jag kan bli jätteirriterad på honom. Så nu ser ni där. Att han gick i morse och trampade över soporna och inte slängde dem. Alltså jag blir jätteirriterad på honom. Men inte så att jag bara, jag orkar inte med det här, jag orkar inte leva med dig. För att han är så gullig på massa andra sätt. Jag saknar nog faktiskt ingenting. Hoppas ni tyckte den här filmen var rolig. Om ni gör det, tryck gärna tummen upp och dela den. Och sen framförallt, glöm inte att prenumerera.